32,15. Undersök om det finns en tangent med lutningen 4 till kurvan y är lika med 6. Jag skriver y är lika med 6x upphöjt till 3, och där är 5x upphöjt med 3. Så har vi y prim är lika med 18. Förlåt. 18x upphöjt till 2, och där är med 5. Så 18x upphöjt till 2, och där med 5 skulle vara lika med 4. Så 18x upphöjt till 2 är lika med 4 subtraherat med 5. Om vi subtraherar båda led med 5. Så x upphöjt till 2 är lika med 18 där, negativ 1. Ser ni redan negativ 1? Hoppas att ni ser det redan. Så x upphöjt till 2 är lika med negativ 1. 18 delar, tar vi roten ur till båda som a, reella lösningar. Så svaret är lösningar. Svar är nej. Det finns inget. Vi kan inte hitta något x.